Hej och välkommen till mig, Smutsen! Och som ni ser framför mig så har vi ett nytt spel. Den här bilden har ni inte sett tidigare, jag har aldrig spelat det här spelet på min kanal tidigare. Det heter Prison Architect. Vi ska spela ett strategispel, ska man väl kunna säga. Men ett strategispel som går ut på att se till att bygga ett fängelse och se till att sina fångar, my prisoners, alltså mina fångar lever och mår bra och är nöjda, och man ska tillfredsställa deras behov och se ut att de kommer ut i samhället igen på något sätt. Eller tjäna fett med pengar. Och jag väljer helt enkelt, ja, man kan, som ni ser här så ser man att man kan välja small, medium, large. Vi tar large. Eftersom vi kanske gillar att spela här en stund. Så vi kör large. Vi kör generate forest. Varför jag gör det? Jag har testat och spelat det här lite för att lära mig lite hur man bygger och fixar rummen som man ska bygga ner och det. Jag har inte spelat allt för mycket heller, så att det är väldigt mycket nytt här framåt. Det är en stund och led. Jag vill inte ha någon sjö. Jag vill inte ha några byggnader som står där, utan jag vill ha ganska cleant. Och skogen vill jag ha, som jag nämnde, vill jag ha. Det är för att det kan ju vara att jag blir så här bygghets som jag brukar. Och då är det bra att ha skog, för då kan man hugga ner dem och sälja dem. Då får man pengar. Failure conditions. An extra challenge. You will be sacked and it will be game over if you let things to go to bad. Riots, bankruptcy, too many death or escape. Så att jag behöver vara alert här. Och det är väl kul att ha att det kan bli game over. Det är bra. Och gangs. Some prisoner will arrive with gang allegiance and will attack rival gang members on site. Så det är en extra utmaning. Och det ska vi köra på. Vi vill köra event. Causes events to occur during the game to keep you on your toes. Add extra challenge and element of unpredictability. Alltså det vill säga att det händer saker som är mer oförutsägbara. Va? Så ska det vara. Det ska vara lite kul. Och sen tänkte jag väder och temperatur. Då har jag inte testat någonting om. Och sen kör vi en stor karta. Så vi kör play. Sen trycker vi paus här. Så ser vi att den här kartan var stor. För ofta så brukar man börja med, jag har börjat prova med small. Så då börjar man ganska liten karta så här. Som man bygger på. Och den har ju jag inte ens byggt halvfull. Den här är ju jättestor. Jag vet om att när man bureaucracy här uppe. När man placerar ut sin warden, det vill säga den som är fängelsedirektör, då kan man få låsa upp så man kunde köpa typ landbitar här runt omkring. Undrar om det här flimret kommer med. Jag vet inte varför det är så här. Jag tror jag vet vad jag ska göra, men det kommer jag göra sen framöver. Jag ska byta plats på de här bildskärmarna faktiskt. Ja. Eller så ska jag börja spela in åt det hållet. Det får vi se hur det blir. Jag tycker det är skönare att sitta lite till vänster. Ja. Men det ni har sett, jag har pausat tiden. Vi ser att det är 11 grader eller 52 Fahrenheit. Vi ser att klockan är 9 och vi har en buss med fullt av arbetare. Och det vi ska börja med är ju som, ska vi se vart det är. Här har vi, här kommer alla, allting som kommer till mig kommer här. Det vill säga allt byggmaterial, alla fångar, allt sånt. Och all garbage är här. Och det jag brukar oftast alltid göra för att få någonting plats är ju rum. Det jag oftast brukar göra är att ta export på en gång. Sen placera bort export. För så minimum size, 1x3. Say what? Den här är över 1x3. Ja, skitsamma. Varför det där buggar ut på en gång? Det har ingen aning om. Men vi har ju foundation och då kan man brick, kan man köra, det vill säga tegelsten eller concrete, det är betong. Och jag tänker, vi kör bara betong här till en början. Och jag brukar öppna lite fint så här, som en liten ingång, och sen ska vi ha en objekt. Och vi vill ha jail door eller stäv, ingen var, har vi en vanlig dörr? Då kan vem som helst passera. Det vill vi ju inte, för det här är ju själva ingången. Där vill vi ju att någon form av fånge eller något sånt. Och det är ingen jail. Vi tar en staff door. Så. Så kan vi slå på tiden så att de hinner komma med byggmaterial. Och sen tar vi mer concrete. Och det jag tänker på, nu ska man ju placera ut
rummen om man säger här. Men först måste vi ju se till att det blir en byggnad. Och byggnad gör man ju genom att lägga ner en foundation. Det är då man får golv, väggar och sen blir det även ett tak på som man är själv. Oh shit, det där vill vi inte ha. Jag har klickat bort det där. Får man ju tillbaka pengarna. Och vi börjar med 30 000 bara. Ja, vi får se till. Och då har vi ju massa olika rum. Men ni ser, det finns fler man kan låsa upp här. Som jag kommer låsa upp vartefter. Om jag inte får sparken. Men i alla fall, vi har deliveries, garbage, exports. Sen har vi ju här... Det jag tänkte först bygga var en... Nu ska vi hitta den. En visit... Inte visitation, parole, come room, yarn. En reception. Då står det klart och tydligt. Det står ingen storlek på reception. Och jag behöver, den behöver inomhus. Det behöver en office desk. Det behöver ett bord. Och det behöver en stol. För att funka. Och sen skulle jag vilja ha mer... Skulle jag vilja bygga såna här offices. För det är där man placerar ner psykologer, fängelsedirektören och ja, såna där saker. Så att det här första utrymmet borde kunna vara hyfsat stort i alla fall. Kolla. Så det här problemet har jag haft innan. Är det... Någon gång har jag fått bort den där. Ja, som ni ser nu så... Jag vet inte varför det är så här. Det är så... Vi pausar. Nej. Den här... Försvinner inte. Skitsamma. Vi ska ha en foundation. Det kommer ändå fram här. Foundation. Hur stort ska vi ha det då? Ja, jo, vi smackar på hyfsat stort här. Nej, det gör vi inte alls det. Vi högerklickar och sen tar vi lite mindre här. Och här i början. Hur stor är det? 9 extra. Ja, just det. Den här skiten. Ja, då du får ta lite tid där i början. De får bygga klart det där. Ja, nu kan vi sätta 3 här. Så att, här kommer mina härliga gula arbetare. Och sen kommer byggmaterialet. Kan vi sänka 1 här. Ja, vi tar 2 här. Ska få bygga klart den här jäveln med dörren. Du. Sena, hur duktiga de är på hamra. Och sen ser vi klart att det där blir den klar. Här har jag då byggt mitt första betongrum. Det är 8. Och då är det 19 vi ska upp i där. Så kör vi... Jag vet ju om att de här offices ska vara 4x4, så det är 1, 2, 3, 4 vägg. 1, 2, 3, 4 vägg. Och sen en gång. Och sånt där tror jag på. Sen ska det byggas och då ska vi välja rum här igen. Och vi vill ha... Ja just det måste byggas klart. Så vi slår på tiden så får de bygga klart det där rummet då. Hoppas jag räknar rätt. Det här kommer inte bli helt asymmetriskt och sånt där, utan det kommer vara mycket känsla. Och här nu ser vi ju på en gång att nu kommer de ha svårt att bygga klart för de ingenstans kommer in. Så vi ska ta material, demolish wall. Den där jäveln ska rivas ner. Så att vi kan komma in i det här rummet. Du ser, han tog bort den på en gång. Hugger de ner lite träd här. Så kommer ni se att de bara går iväg med skogbeden här som vi säljer. Cha-ching! Och här har vi första rummet och nu ska vi börja med offices. Och vi ska börja med... Jaha. Nu så. 4x4. Det står här på att den behöver vara 4x4 och sen hoppar vi till nästa och tar 4x4. I båda hörnen. Gör jag så. Nu ska vi se concrete wall. Här hade det kunnat varit en mindre, men så är det. Så bygger vi in de här. De ville vara indoors. Det har vi redan inte. Nej, de ser likadana ut. Och sen skulle vi även ha ett rum som hette reception här, mottagning. Och vad gör de i reception här?
Where your prisoners are first taken when they arrive. Det vill säga att de kommer hit först. Det är precis det vi vill. Och reception tänker jag ska vara något långt så här. Det brukar väl receptionen vara. Undrar om det där funkar bra. Då står det vilka objekt som behöver ha för att det ska funka. Så vi ska försöka placera ut objekten här. En office desk behöver vi ha. Undrar om det är någon som kommer använda den där. Det vet jag inte. Okej. Okay. Och sen skulle vi behöva ha en table. En table. Där hade vi den. Den var lite större. Och sen skulle vi ha lite stolar. För alla inmates. Sen vill jag bygga in den här rummet. Grymt! Kan vi fortsätta med att placera ut de andra, de här rummen behöver ha office desk, chair, filing cabinet och vara inomhus. Så vi börjar väl med att placera ut den åt rätt håll. Office desk, filing cabinet, det tar vi bredvid alla skrivbord. Och sen vill den ha en stol. Placera i hörnet. Så, då slår vi på tiden här. En orsak till att jag inte placerar ut några dörrar ännu är för att jag känner att de brukar kunna vara strula till sig lite. Men vi gör det i alla fall. Vi ska ha... Jag ser inte. Är det på så? Nu har vi alla offices här. Och så får de bygga. Och till en början skulle jag också även material, nej, rum. Vi ska ha inte staff rooms, utan vi ska ha storage. Allt sånt här överflödigt skit springer om och lägger här. Det behöver inte vara inomhus, vilket är bra med storage. Så allt sånt här extra som ni ser, sånt här bråten och skit, hamlar här då i sånt fall. Ska de bygga klart det där? Två pass där. Vi kan öka till tre eftersom vi bara väntar på att det ska komma in. Jag hoppas att det räcker med ett bord. Det finns plats för ett bord till om det skulle behövas. Då inga mer stolar då. Och vi behöver el. Kan vi pausa? Utilities ligger el under power station. Och nu ska vi kolla här. Vi gör så där. Sen tar vi en power station. Placerar den där. Och sen skulle vi behöva ha en water pump. Placerar där. Nej, det gick visst inte för att det var någonting i vägen. Det är lite surt. Där tar vi den nedanför sådär då. Nu slår vi på två i tid. Sen kan vi gå hit, reports, prisoners, intake, closed. Vi vill ju inte ha några fångar in här just för närvarande. Eftersom vi har ingenstans att ta alla fångar. Och så ser vi att det behövs el override till våra lampor bland annat. Och då ska de bygga klart den där. Och det är här man måste börja planera lite. Vad ska vi ha för någonting? Jag tänker nu hade vi valde stor yta. Då tänker jag att ska vi ha en sån här low security. Det vill säga ett område där... Där bara är sådana här som inte är så farliga. Sen ska vi ha kanske ett medium och sen ett high där alla typ gängkriminaliteten pågår och sådana saker. Det är väl lite så jag tänker. Och jag tror nog vi fortsätter neråt då. Att typ det här området här nere blir... Min säck, det vill säga de som är minst benägna våldsamma. Då får de egen, om vi kollar på rum här så behöver de ha, får de egna allting. Det vill säga eget kök, egen mat, egen dusch, eget allting. Men man får ju välja hur de ska ha, om de ska bo i vanliga celler eller om de ska bo i en dormitory. Jag tror jag ska köra dormitory till mina, det vill säga mina snälla fångar. Och sen kör vi vanliga celler till alla andra.
holding cell är en cell där de hamnar i ända tills, ja, för att kunna frigöra ett rum på något sätt. Så vi ska bygga en dormitory. Och jag känner väl överlag här att vi ska på något sätt gå. Sådär någonting. Vi vill komma ner. Bygger ut lite. För de ska ju egentligen då aldrig komma tillbaka hit. Det är det som tanken. De ska vara här en gång, gå igenom receptionen, bli visiterade och sen ska de typ inte komma tillbaka här. Nu ska vi se. Tur att det inte kostar allt för mycket det här stängslet, vilket gör att vi tar ett objekt och här blir det en jail door. Så att de inte kan göra någonting med mina vanliga anställda. Om det blir något upplopp, tänker jag, då kanske man inte vill ha... Nej, vi ska ha den ett steg till. Material, fence. Så hade jag tänkt. Utan att det bara är fångvaktar. Gildort kan bara fångvaktar upp där. Då ska vi se vad jag tror i alla fall. Det är någonting. Det här är ett... Oj. Yes! Så stort område! Jag slant lite med fingret. Men det kostade typ 15 000. Nu har vi typ spenderat typ alla pengar. Fruktansvärt. Men det får vara så. Och en dormitory kan ju innehålla en massa saker, säger vi. Men den behöver bara vara... Så, nu lät som att elen kommer igång här. Och då ska vi dra ut en elkabel. Först till vattnet. Och sen kör vi rakt in i byggnaden. Så här, hoppas den tar allting när den är färdigbyggd. Och vi vill ha... Nu ser vi inte vart den kommer ner någonstans. Vi kör, här ser man ju också på en hel dag så går vi 840 plus, vi har 6000 cash, vilket, hur många dagar jag har spelat. Här ser man lite vad jag behöver göra, jag behöver rida det CEO letter, det är den här. Nu har vi gjort det. Delete. Och sen ska jag göra min första grant. Och då ser man här lite olika, vi pausar så kan vi titta på det. Lite olika saker man kan göra för att få extra cash, om man säger. Basic detention center får jag 30 000 för. Då ska jag ha en holding cell. Jag ska ha en dusch, ett yard, en kök och en kantin. Två väktare och två kockar. Det jag kommer bygga nu är ju en dormitory, så vi behöver då i sånt fall bygga en holding cell. Kan vi potentiellt göra här uppe, tror jag. Här skulle vi kunna bygga en holding cell. Jag kommer få dusch. Kommer jag fixa här nere. En yard behöver vi göra då, ett litet område kan vistas ute på. Sen ska vi bygga en kantin och de lagar mat. Ja, kantin, kitchen. Ja. Så den kan vi ta. Jag kan ju ta kan två. You can accept no more than two grants at a time. Okej. Okay. Jag ska bygga två offices. Hire and warden. Ja, den där kommer jag också kunna göra. Ja, det var någon advanced payment på någon, eller? Jag fick 30 000 här plötsligt. Repayment 20, fine. Cancellation cost. Okej, okay, jag fick typ 20 000 cash innan för att göra det där. Grymt! Och bra. Nu får tiden gå lite här. Så får de bygga klart. Vi skulle ju potentiellt kunna för speeda upp lite. Anställa fyra till arbetare som får göra sitt här. Bygg. Nu ser vi här. Nu ska vi se objects. Här, bra. Och här vill jag ha en jail door. Så här blir då alltså min säck. För jag tänker, sen kan man ju göra den här. Den går uppåt för att ta medium security. Och sen får den gå vidare här bort. Och bli high security. Vi får väl se. För här känns det som att man potentiellt skulle kunna göra en vinge till. Eller en sektion till av low sec prisoners. Varför jag börjar med det är ju för att jag vill försöka ha det lite lugnt här i början. Så att jag kommer in så jag vet vad spelet handlar om. Okej. Okay. Nu blir det klart. Yes. Pausar vi här.
Har du... Ja, okej, ni har inte hunnit byggt de där kablarna. Nej, ni håller på uppåt där. Okej, bra, bra, bra. Och då ska vi kolla. En dormitory behöver innehålla sängar eller bunkbeds. Jag har tänkt använda bunkbeds. Tvåvåningslafar, det blir dubbelt så mycket. Och toaletter. Och tar vi objekt här då och så ser vi bunkbeds. Och då tänker jag potentiellt ha skärma av en rad så här. Och här innanför är det där området då. Jag tror det funkar inte om man placerar dem bredvid varandra. Man måste ha ett utrymme emellan. Och då ska vi se. Vi har... Ja, vi kör lite till. Där någonting. Det kommer, det är en ganska stor sektion där om. Oh. Många slafar blir det. Många 500 per säng. Det är mycket skit det. Vi börjar något sånt där och sen ska vi även ha toaletter. Tänker kanske. I och med att de blir ganska många. Något i den stilen. Och för att vara lite snälla mot dem. Kanske jag ska bruka kunna. När jag gjorde det här senast. Och placera så att de får lite privacy. Jag tänker. Vill du sitta och. Tänk dig själv om du går på dass. När du stannar på någon vägkrog. Och ska käka lunch eller sånt. Sen går du in på toa för att göra, sätter du där och helt plötsligt sitter en granne där som man bara sitter och småpratar lite. Det är väl inte riktigt schysst. Man vill kanske kunna sitta lite avsides och kunna kanske läsa sin tidning och allt sånt där. Yes. Då har vi det nästan klart. Då ska vi även bygga in det här. Så vi tar väl en där. Sen gör vi en dubbel dörr där. Jag lämnar dubbelt så mycket för vi vill ha in en large jail door här. För alla som är här inne ska ju gå och duscha. Alla ska ju gå och käka och alla ska ju ha sin fritid och det. Så att det kommer att vara ett kraftigt flöde av folk härifrån. Sen ska vi flagga det här som ett rum, en dormitory. En... Bra. Den har allting sen när det väl blir färdigbyggt. Då ska vi börja planera ut hur vart våran kantin ska vara någonstans. Och den behöver vara hyfsat stor också, tänker jag på. Och i en kantin, om vi tar rum här och kollar. Det är där de ska sitta och käka. Jag försöker hitta den här. Storage staff room kitchen. Där uppe var den. Den behöver ha serving table, det vill säga där de hämtar maten. Och sen någonstans och sitta och käka. Så vi placerar ut objekt igen här. Vi ska väl se bench. Så. Då har vi fyra bord. Vi ska ha... Vi kör en sektion till här. Vi får se. Vad kostade de förresten? 30, 100. Det var inte så farligt pris på det här. Kommer vi ha massor att göra här i början. Och sen ska vi ha en serving table. Solitary door, row, window. Sofa. Vad fan är jag helt blind här? Serving table. Bra med sökfunktion. Få lite utrymme. Så. Och sen ska väl ingången vara... Precis, det här blir bra. Och sen ska vi... Där någonting. Kanoners. Så ska vi ha... Concrete wall. Ja, men...
vänta här nu, vänta här nu, vänta här nu. Vänta här nu. Vi gör helt enkelt bara... Så. Objects, large yield. Nu gjorde jag det lätt för mig. Varför gjorde jag det här? För jag insåg att... De kanske inte kan gå igenom här. Och då behöver de springa runt och då blir jävligt trångt. Så vi ska in på objects här och sen ska vi ta... Får ni en till sån. Däremot ska vi... Så, och sen tar vi... Nu hoppas jag att det här fungerar bättre då. Så ja! Kan ta någon garbage bin här. Bra. Och till anslutning till det här vill vi ha ett kök. Vi ska ju marka det här rummet som en kantin också. Check på den. Sen ska vi ha ett kök här också. Nu ska vi se. Holding cell behöver vi ha pengar till. Vi skulle bygga en holding cell. Vi börjar med holding cell. Då behöver vi bygga ut här så länge. Hur stor behöver holding cellen vara? Rum. En holding cell ska vara 5x5. En. Då ska vi se. 3, 4, 5. Vägg. Där har vi en. 5 vägg. Vi gör väl hela vägen då. Så där någonting. Bra. Så får det också byggas upp. Vi behöver ha en dörr till dig. Objects. Tar vi bara en vanlig jail door. Där. Material. Concrete wall. Så. Objects. Large. Ska vi ha en large jail door här också? Den kan vi låsa upp här. Det är för att vi ska kunna låsa ner den. Nu ska vi se. Kan... Om vi tar bort den där, kan vi... Häpp, det tog bort hela. Varför gör jag så här? För köket ska ju leverera direkt in här. Det är ingen mening med att de springer ut så där. Placerar inte ut någon väg här? Ja, det kanske jag gjorde, men det försvann när jag högerklickade kanske. Så, och då ska vi ha objekt här. Nu har jag ju spelat nästan 30 minuter utan ens att det kommit en enda fånge in här. Vi markerar ut det här rummet som... Vad har vi? Kitchen någonstans? Där har vi kitchen. Cha-ching. Och i kitchen så behöver vi ha cooker, fridge och sink. Och då ska vi ha cooker. Och dyra. Vi ska ha fridge. Och sen ska vi ha sink. Dubbelt av allting. Bra. Grymt. Vi slår på tiden så att det händer lite här då. Händer lite skit. Och då ska vi utilities. Vi har 2000 cash. Du, det här kostade mycket cash alltså. De bygger elen ut där. Vi behöver kanske potentiellt göra så för elen. Sen lägger vi den kabeln ut hit. Och sen tar vi den hit. Jag vet att de här behöver ha... separat el och vatten, så vi behöver även ta ut en vattenledning här sen. Och de här behöver inte ha vatten någonting, de har inget sånt, utan vi tar bara... Så. Small pipe. Sen de här sinken behöver ha sen. Jag vet inte alls hur. Bra. Då får de bygga lite. 1200. Och i och med att vi ska snart... Den där är också klar. Då kan vi göra så här. Vi tar intake. Tar vi, stänger vi ner. Inga med, inga max. Och sen tar vi fill capacity.
kommer få så mycket minimum som det bara går. Och du ser, det är nästan max på en gång. Utilities, vad kostar en extra kapack? 1000. Placera ner den där. Det gick inte. Nu kom den. Nu har jag 296 cash. Nu måste det här bli klart. Så att jag får en holding cell där uppe. Ska vi göra dusch. Nej, vi byggde ingen dusch. Missade jag duschen? Jag var så inne på köket bara. Helvete. Ja, då får de bli lite cranky här då. Men det känns som att området här uppe får bli dusch. En large jail door. 350, jag har inte ens cash till det. Ja, de får vara lite cranky först. Vi behöver få in fångarna här så att vi börjar få in... Börjar tjäna pengar. Vi behöver anställa en kock också. Och då tror jag nog vi tar objects. Dismantle objects. Vad köpte jag nu? Två dörrar. Så här. Varför jag gör det här är ju för det jag nämnde. Då kan jag sälja det här för cash. Jag vet inte vad jag får fört, men nu får min arbete lite att göra. Behöver vi få in pengarna här för att kunna bygga mitt lilla dusch till mina fångar, framtida fångar. Toilets. Det är det handlar om. Den här är väl irriterande att den här vägen. Det får bli lite längre första avsnitt här. Hoppas ni kommer ha överseende med det. Grymt, det växer blommor på mina väggar. Det är sopor i vägen här. Så, 500 cash, det är bra. Nu börjar, fick vi in lite cash. Toalett, nu funkar min... 72 fångar kan jag in på det här området. Så 72 fångar som ska få mat här inne. Ja, det kommer vara trångt. Det får bli trångt. Och här i köket ska vi ha två kockar. Men vi ska, viktigast är, först ska vi få klart den där. Och sen ska vi även ha en yard. Det är typ en utgång här bara. Och sen ett litet område. Fast jag tror vi tar... Vi byggde vi så att vi inte har någon utgång neråt. Det var ju typiskt. Vi låste in oss där. Kanske ska minska ner här lite. Det får bli i framtiden. Först har vi så här. För jag tänker vi skulle vilja haft en yard neråt här. Men nu blir ju duschen blir upp i det här området. Och sen får bli yarden här. Alltså det vill säga rastparken de har. 691 cash. Se om vi har inga exporter ännu. Så att det är bara normal ekonomiskt inflöde. Om vi ser hur mycket arbete har de. De måste även lägga ut allt vatten och el. Kolla utilities här. Electric power cable. Ja, vi har dragit ner till båda. Vad bra. Det kanske löser sig då. Det är snabba statistiken här. Och som vi ser uppe till vänster här nu när jag har prison intake så står det att jag kommer få två prisoner. Kommer 8 a.m. och nu är hon 10 p.m. Och det kommer ha två minimum security. Det där blev ju tokigt. Material, den ska ju vara en concrete wall. Så, och sen ska du vara ett rum. Du ska vara en holding cell. Och nu slogs elen ut. Den kostar 1000. Inte cable, vi ska ha en kappesat. Så. Ja, vi behöver bygga ner en till. Se att det är typ fullt. Undrar vad det är som... Okej, det är de här som drar en jävla massa el. Åh, nu har vi... Elen täcker inte allting där ute i hörnet.
Så. Om man vill, de här lamporna, gula prickarna, det kan man placera ut själv om man vill, men det orkar inte jag hålla på med. Så. Holding cell, en toilet och en bench. Då ska vi göra klart det här holding cellen. Tar en bench. Så, och sen får vi en, vad heter det? Vart är den? Material, concrete wall. Tanken är att de inte ska spendera mycket tid där inne alls, så det skiter vi. Den kommer kunna vara klar snart. Den här gången kändes som att den blev lite onödig, men bra. Nu ska vi lägga foundation till nästa rum här då. Jag vet inte hur... Vi behöver ha in 1650. Jag har 182. Håller ni på att hugga ner mina träd? Ja, vad bra. Då kanske vi får in lite export. Vi behöver två guards och två kockar också. Vad kostar han hitta min warden här förresten? 1000 cash. Fucking Christ. Då får vi klara oss utan det då. Vi har ju offices. 8 a.m. Hon är snart fyra. Det är ett par timmar kvar. Ja, det står där uppe. 4 timmar och 20 minuter. Ja. Men får jag bara in de här 72 fångarna, då kommer det här skjuta i höjden. Det lovar jag. Nu har vi ju sagt, nu skulle vi kunna anlita en vakt. För vi behöver nog ha en vakt när de här kommer. Jag tror vi får nöja att prioritera vakt här först. Fan vad fint. Nej, jag är ganska nöjd med min lilla kreation. Så vi får se hur det blir. Jag tror att i slutändan att vi kommer smalna av det här området för att kunna göra någonting här. Men nu ska vi ha en yard också. En shower och en yard. Det behöver vi ha cash till. Och det var typ vi behöver ha minst 2000 cash. Oh shit, han såg jag på en gång. Utilities, vi behöver ha en small pipe. Så. Fail, minimum 5x5. 1, 2, 3, 4, 5. Den är 5x6. Det där, den stämmer inte. Eller hur? Det står holding cell. Ja, vi prövar. När den får toaletten fungera, då kollar vi. Men nej. Ja, den där. Nu ska vi gå och kolla. Holding cell. Fem gånger sex. Varför buggar den ut? Ah, ja, då får vi ladda och spara och ladda om det där. Det är en holding cell. Nu har vi två fångar som vi ser. Grymt! Kommer 8 stycken minimum security här nästa gång. Så det kommer dröja ett tag innan vi har fyllt upp vår kapacitet här. Men vi tjänar ju... Vad är det vi saknar här? There are no prisoners assigned to eat at this cantina. Men det kommer. Fångar kommer sen. Så den här jäveln behöver vi ju spara om. Den är ju klart större än 5x5 den här. Och nu har vi lite 4000 cash. Nu ska vi bygga det här rummet. Ska vi se. Där. Vi gör den så där stor. Sen ska vi ha objects, en large jail door. För varför jag sätter in jail door där, jag vet inte om det behövs, men det är för lockdown för att kunna stänga igen. Om vi ska ha en large jail door även där. Och då tar vi material.
defense. Det kommer vara många dudes. Det här kommer vara en yard till en början. Det kanske är lite lite, men det får vi duga. Och den tar vi lock open, så den är alltid öppen. Sen ska vi ha en shower. Vad har vi dem? Där. Ja, room shower. Objekt behöver ha shower heads. Jag behöver ha vatten sen. Ska vara drain. Läcker någonting. Objects, nej, utilities. Och så ska vi ta small pipe. Vi tar nog en large pipe. Och drar åt det här hållet. Nu verkar vi ha vatten där vi ska ha allt vatten. Bra. Vi har en fånga, jag tror, eller en vakt, så vi behöver nog, nu har vi cash, så vi ska anställa en warden här. Så han tar den. Sen ska vi ha en fånge till. Vi behöver ha två kockar. Och sen ska vi även rummet, och sen har vi en yard. Och i yarden kan man placera ut massa objekt. Lock open, den får behöver inte vara någon där som vaktar. Nu ska vi se, de ska ha weight bench. Lite lyxigt för er här som är första innan ni kommer. Fyra telefoner räcker till början. Och samma som här, den här kan vi ha lock open. Det är ifall om det behövs en shutdown. Man kan trycka på en lockdown här. Lock all doors in the prison, vilket gör att då får man, om det är något problem, får man det liksom så här instängt. Oj, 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 oj. Ska vi ha en utility electric cable? En holding cell, det är det här. Vi får... Det jag tänker på nu är ju egentligen att vi ska... Undra om det är den här väggen som gör ställer till problemet. Eller? 5x5. Ska vi kolla en sista gången? Nu ska vi ta rum. Fem gånger sex. Men... Minimum size, 5x5. Den... Om vi tar bort den här concrete wallen, då måste vi ta bort den och kolla om det händer någonting då. Grymt! Det här är alltså... Nu har de väldigt lite att göra, mina härliga vakter, höll jag på att säga. 12 timmar kvar. Det är ganska lugnt. De här vakterna som jag har, två vakter på två fångar, det är ju ganska soft. Skulle jag själv vilja påstå. Väldigt mycket utrymme i duschen, så det är ingen risk att de tappar någon tvål och hamnar i någon problem. Grymt. Separata här. Du får sitta, du har inget till vänster. Jag kanske placerar en tv bredvid dig där så att någon kan sitta och titta. Nu är det bara med att sitta och... Nej, det händer ingenting i alla fall här. Enclosed and surrounded by walls, det är det väl? Så! Troligtvis var den där väggen som bugga. Fan vad dåligt. Så, bra.
Och då står det här även att vi ska, man ska unlock finance through bureaucracy. Finance. Och sen skulle jag anlita en accountant. Så det är det vi ska göra då. Så jag, det är där vi ska göra klart här nu. Då får vi in 5000 cash till. Mina kockar, de jobbar för fullt för att servera mat till två personer. Ställer fram den. Och klockan nu är kväll. Vi ska titta in på mer detaljer sen som schema och allt sånt där. Nu ska vi bara få upp det. Det är bara 8 fångar. Jag skulle vilja ha mer egentligen. Men jag vill inte blanda minimum och high capacity. Varför är... Jaha, du kommer inte åt att bygga den där. Tar vi bort den där då? Cha-ching. Har vi 11 000 cash? Bra. Bra, bra. Jag vill ha in de här 8 fångarna. 7 timmar. Ja, som ni ser så har jag en massa mer rum. Vi har ju en staff room för att där mina kockar och vakter ska kunna vila. Kanske placera den här uppe någonting. En common room där mina de här ska kunna relaxa, och det är det jag tror. Vi ska nog placera ner den här nedanför. För jag tror nog att det kommer bli att vi bygger ut köket sen neråt här. Vi bygger ut den neråt här, och sen här nere har vi en till dormitory här nere med en till dusch och allt sånt där. Och här har vi även då, den är kanske lite mindre, så har vi även ett common room. Här uppe någonstans ska vi ha en visitation sen. Vad har vi mer vi saknar? Solitary behöver vi ha, där de får sitta ensamma och tänka vad de har gjort. Och sen, bra. Tiden går, men det här får bli avsnitt 1. Det är redan alldeles för jävla långt, men det får det bli första avsnittet. Sen ska jag försöka hålla runt en halvtimme. Jag tror det blir en bra längd på det här. Så tack för att ni tittade. Det här är Prison Architect. Jag har inte sett att det hänt så mycket ännu. Det är mer byggt upp mitt lilla fängelse här på min lilla karta. Men ni ska kunna se, det kommer bli action här sen. Det kommer bli action. Jag lovar. Så tack för att ni tittade. Nu signar jag ut. Game on.